ska erbjuda på ett enmans Lucia-tåg. Så jag har satt upp här så att mina grannar kan komma. Och som ni säger så är jag ett helt Lucia-tåg alldeles själv. Man får ta det man har. Hej och välkomna ska ni vara till mitt enmans Lucia-tåg. Och kul att ni kom hit. Det lilla ljus jag har, det ska få brinne klart, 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 brinne klart. Glad Lucia, gilla, dela eller kommentera så kanske du får en julklapp av mig.